På sektor 3 har ett stipendium som vi ger ut varje år, och Johans uppsats är en av dem som har gått vidare i det här stipendiet som kommer lanseras, vem som får inom några veckor. Men du ska presentera lite av dina resultat, och titeln på ditt föredrag är Ny politik i gamla spår, en idéanalys av regeringens politik för statens relation med samhällets organiserade intressen. Jag läste här i Göteborg i alla fall, så att jag satt för ungefär ett år sedan två stenkast bort här i den fina kurs- och tidningsbiblioteksbyggnaden och funderade på vad jag skulle skriva min masteruppsats i statsvetenskap då, som ligger vägg i vägg. Och då läste jag den här, En politik för det civila samhället, och började fundera på hur det hade blivit så här. Vad låg bakom och hur har utvecklingen skett i den här, inom den här politiken? Och efter lite om och men så bestämde jag mig i alla fall för att gå vidare med det. Och då började jag inse att det var inte så lätt. men gick framåt i alla fall. Och lite så här statsvetenskap A-grundkurs, om ni ursäktar. Så började jag liksom intressera mig då för den politiken som sker mellan organiserade intressen och regeringen. Och utvecklingen av den då. Och jag hoppar över det där. Men jag fastnade för någonting som heter intensitetsproblemet. Eller man kallar det i statsvetenskap. Är det en rolig bild? Jag tror att det är min farmor som är på scoutläger när hon är. Man är så rädd för att använda bilder idag om man har rättigheter och sådär. Men det hade jag på datorn. Men intensitetsproblemet handlar ju, kan man säga, om att en väldigt ljum majoritet kan härska över en väldigt brinnande minoritet. Och det är ju eventuellt ett problem så där att man vill ju, alltså majoriteten vinner ju en demokrati, men man vill ju samtidigt liksom på något sätt se till att när folk är väldigt engagerade och kanske över en fråga som bara engagerar dem, så är det ett problem rent konstitutionellt hur att majoriteten då kan vinna och liksom rösta ner en sån fråga. Och då har man det som kallas intensitetsproblemet. Och vad man tänker där är att man öppnar ytterligare en kanal för politisk påverkan. Så man öppnar vid sidan av liksom att jag går och röstar, så öppnar man ytterligare en kanal. Att jag kan genom organisering påverka politiken. Och med det hoppas man att det ska liksom dämpa då intensiteten och att goda relationer ska kunna frodas i samhället. Och det där är ju då en politik man måste utforma för civila samhället. För det är det handlar om. Det är ju alla organisationer som finns i överenskommelsen fullt medvetna om att man vill ju vara med och påverka. Men det är inte helt okontroversiellt hur man ska kunna göra det här i en demokrati. Och det finns ju massa olika sätt. När jag började läsa in mig på området så märkte man att väldigt många forskare tycker väldigt mycket. Det är säkert inget som är förvånande för er. Men väldigt mycket är ju av normativ karaktär, så att säga, att det bör vara så här. Och det här är ju en indelning man gör ganska ofta, att man talar om att liksom vi har tre olika sektorer. Det är ju tredje sektorn, eller sektor 3 är ju en, såklart liksom ett civilt samhälle då, och så har man en stat och en marknad, och på marknaden där är det bara liksom, där är det cash is king. Civila samhället jobbar med andra värden. Man jobbar med värden av att man vill organisera sig, och man vill göra det för någonting som inte då är bara vinstmaximering och staten. Och
Det här är ju en politisk klassisk skiljelinje. Liksom. Hur stor ska staten vara? Hur stor ska civilsamhället vara? Det är ingenting som är nytt. Men man kan ju prata om hur, liksom, hur rollförtydligen mellan de här sektorerna ska vara. Eller hur mycket de kan samarbeta utan att de dränerar varandra. Och det har vi varit inne på tidigare här idag. Men jag hoppar vidare. Vi behöver inte fördjupa oss allt för mycket. Jag tror att ni har ganska bra koll på det. Jag blev i alla fall ganska, ska man säga, förvirrad av allt dessa tyckande och kände att jag ville göra min empiriska undersökning på någonting som faktiskt finns och som inte är, alltså som är konstant och som jag kunde liksom följa en utveckling i politiken på. Jag började 75, så det blev 35 år ungefär, där jag kunde se hur det här har utvecklats. Och då får man fundera på vad man kan hitta då. Och då kom jag på riksdagstrycket där. Och det är ju inte så många som använder det. Av förklarliga anledningar. Sådär. Man får här i Göteborg gå ner en trappa djupt ner i marken. Och så får man liksom blåsa bort dammet på varenda bok. Men jag bestämde mig att jag ville gå igenom propositionsutgivningen som förelåg då den... Vi hoppar tar det där sen. Propositionsutgivningen som förelåg då den proposition för det civila samhället och liksom bara kartlägga bakåt, plocka ihop vilka propositioner som har liksom förelegat den och sen göra en analys över politiken och se vad har hänt här. Och då behövde jag någon slags analysredskap för det här. Ser ni eller är stolarna i vägen här? Nej, bra. Och då jag behövde ju en analysfigur som jag på något sätt kunde hänga upp och liksom placera in politiken i. Och då gjorde jag den här. Och den här linjen här då, den som är vågrätt där, den går mellan något som heter korporatism och pluralism. Och båda de där begreppen har enormt mycket definitioner och båda begreppen är väldigt svåra. Men det finns en statsvetare som heter Leif Levin i Uppsala som jag tycker hade en väldigt sund definition på korporatism. Han säger att själva kärnan i korporatism handlar om regeringen vill ha medverkan från det civila samhället. Alltså att man tillåter medverkan, man tillåter att de tar hand om uppgifter som egentligen faller på staten. Innan dess har det funnits liksom definitioner som handlar om att om ett samhälle är korporativt, då ska organisationerna se ut på ett sånt här sätt. De ska vara hierarkiska, de ska vara obligatoriska. Men det där är ni mycket väl medvetna om att organisationerna har förändrats en hel del på senare tiden, vilket gör att en sån definition är ganska svår. Och om man vill liksom träffa rätt och träffa det väsentliga så är det risk att det är svårt när en definition på korporatism innehåller enormt mycket variabler. Så därför så liksom sorterade han bort allting och sa att det handlar bara om medverkan. Är vi öppna för medverkan från regeringshåll så är det en korporativ. Och det här handlar ju då om det institutionella arrangemanget, den här vågrätta linjen. Alltså hur man placerar sig mot varandra. Öppnar vi för medverkan eller gör vi det inte? Hur ska vår relation se ut där? Pluralism då på andra sidan, den säger nej. Ni får såklart finnas, organisationerna. Det är jättegött att ni finns och bedriver saker och ting. Men ni får påverka politiken, men ni har ingen rätt att gå in som aktör och göra sysslor som är menade för staten. Där är det nej. Det är liksom en gräns som på något sätt är att ni finns och ni får påverka, men ni får inte medverka i offentlig förvaltning och politiska beslut direkt. Så det är den skalan då. Så då försökte jag ju liksom sen från propositionerna se, ja, men hur har man varit på den här skalan? Har man liksom varit för medverkan? Och har det varit tydligt att den medverkan har verkligen varit ni får ta över, man får vara med i den politiska processen på ett sätt som gör att det är utan tvekan så att ni medverkar framåt här. Eller är det bara så att man tar in information och åsikter, men när besluten tas så får ni stanna utanför, så att säga. Det är den ena variabeln där då. Och sen så den andra då, som är mellan jämlikhet och mångfald, det var att jag nöjde mig inte riktigt med att vilja se
hur det hade blivit. Jag vill också veta varför man hade gjort som man hade gjort i propositionerna. Så vad jag gjorde där var att jag ville kartlägga motiveringarna till politisk, till de här reformerna. Man kan säga att propositioner är bra på det sättet för att de berättar vad man vill ändra och varför man vill göra det. Man måste ha en underbyggande argumentation. Jag kan ju inte uttala mig om motiven såklart till någonting. Det är ju inte svårt att säga vad de liksom reella och riktiga motiven bakom propositionsförfattarens vilja är. Men motiveringarna står ju faktiskt där i propositionen, rakt upp och ner. Så då gjorde jag en linje här mellan jämlikhet och mångfald, där jag tolkade jämlikhet som när man har en vilja av att resursfördela så att resurserna blir i ett utjämnande sätt. Alltså det handlade om att man ser en problematik av att det finns olika mycket resurser hos individer. Vi behöver hjälpa till att utjämna de här. Det behöver bli mer jämlikt. Eller att det handlade om att vi måste sprida resurserna. Resursutspridning. Vi vill inte liksom, vi gör den här reformen för att det är viktigt att resurserna blir utspridda. Det finns en större mångfald. Det har bara resursutbredande motiveringar. Någorlunda klart. Sammanlagt då så gjorde jag det här mellan 1975 och 2010. Det är alltså 35 år jag kartlagde. Jag i slutgiltiga materialet hade 69 propositioner. Jag fick ju självklart gå igenom ungefär det minst det dubbla för att hitta de som faktiskt berörde ämnet på det sättet jag eftersökte. Och som jag sa förut, propositioner är väldigt bra för att göra en idéanalys av det på det sättet jag gör, att jag är ute efter vad som händer och varför. För att det är precis så en proposition är uppbyggd. Vi ska göra den här reformen och vi ska göra det för att vi vill uppnå det här resultatet. När jag var student där, då brukade jag alltid förbanna lärare som hade såna här powerpointer. De stod alltid och pratade så fint om att man inte ska ha mycket text, hade de lärt sig och sådär. Men jag satt hemma och funderade på hur ska jag kunna redovisa någonting av det här utan att göra precis samma problem. Och jag kom inte på något. Så att det kommer bli lite långa citat från propositioner nu. Men det här är intressant. Det måste man komma ihåg. Det är kul att läsa propositioner. Det är kul att se hur våra politiker tänker. Och vi ska göra en snabb liten genomgång över mitt resultat. Och då kan man läsa här. Vill ni att jag läser eller läser ni själva helst? Vill att jag läser? Jag vill understryka betydelsen av vidgade remissförfaranden där folkrörelserna bereds möjlighet att delta. En annan lämplig form för kontakter med folkrörelserna är konferenser, muntliga samråd. I detta sammanhang kan noteras goda erfarenheter av tillfälliga referensgrupper för avgränsade frågor som är av sådan natur att den kan vara väsentlig att någon eller några folkrörelser kontinuerligt kan följa verksamheten. En annan form för kontakt som uppmärksammas av demokratiutredningen är permanenta organ för samråd med vissa folkrörelser. För egen del anser jag det värdefullt att samrådsorganen inrättas. När det finns behov av täta kontakter kan det också konstigt vara lämpligt att dessa organ görs permanenta, som har skett i fråga om handikapp och pensionärsråd. Enligt min mening är det angeläget att på detta sätt närmare kontakter i fasta former skapas med grupper som idag i allmänhet är svagt företrädda i de kommunala nämnderna. Om man går tillbaka till den där förra bilden, eller den ni vet, analysfiguren, så är det inte så svårt att hitta ordentligt med uttrycker det här som är ganska tydligt att man vill ha en medverkan från organisationerna här. Man pratar till och med om permanenta organ för samråd med vissa folkrörelser. Så att den här då, som är den första perioden mellan 75 och 89, här finns en tydlig vilja liksom att mot en korporatism. Vi vill ha medverkan från organisationerna. Från en proposition här då från 1984-85 så är det här är motiveringen
Nu rycker jag ju lite ur min uppsats här, såklart. Det är ju inte dessa två citat som ligger till grund för alla mina slutsatser, men jag tar dem som är mest illustrativa. Hemmets grundval är gemensamheten och samkänslan. Det goda hemmet känner icke till några privilegierade eller tillbakasatta. Inga kelgrisar och inga styrbarn. Det är ju lite konstigt det här att det liksom ser nästan lite turkiskt ut ibland. Med där ser icke den ene ner på den andra. Där försöker ingen skaffa sig fördel på andras bekostnad. Den starka trycker inte ner den och plundrar den svaga. I det goda hemmet råder likhet, omtanke, samarbete, hjälpsamhet. Tillämpad på det stora och folk- och medborgarhemmet skulle detta betyda nedbrytandet av alla sociala och ekonomiska skrankor som nu skiljer medborgarna i privilegierade och tillbakasatta, i härskande och beroende, i rika och fattiga, besuttna och utarmade plundrare och utplundrare. Och ett ordentligt brandtal där. Vad som framgår i propositionen är i alla fall att ingenting som kommer fram och reform ska bryta mot det här eller ska liksom vara emot det. Således en ganska tydlig indikation på att man ville ha korporatism för att det var gott för jämlikheten i samhället. Motiveringen här då, mångfald, jämlikhet, den tyckte jag var ganska tydlig, att reformerna skulle vara resursutbredande, så att, eller inte utbredande utan resursutjämnande. Man skulle se till att de som var mindre skulle få mer, och man skulle se till att det blev en större jämlikhet. Och det här ville man göra på grund av, eller med hjälp då av organisationerna, man vill ha en nära medverkan. Så här blev mitt resultat då för den här tidsperioden. Jag kommer gå igenom andra tidsperioderna så kommer vi fram till den sista slutsatsen sen. Nästa tidsperiod då, verksamheten, eller mellan 1990 och 1999. Verksamheten inom den offentliga sektorn, det är jätteroligt alltså att det blir så, måste omprövas. Utvecklingsarbetet i stat och kommun ska i ökad utsträckning inriktas på att låta andra aktörer i samhället ta ett större ansvar. Det kan exempelvis gälla att bättre ta tillvara den mängd av ideella och frivilliga insatser som görs inom folkrörelser, trosamfund och föreningar av olika slag. I många fall är alternativa driftsformer med andra huvudmän, till exempel privata eller kooperativa, en lämplig väg för att skapa ökad valfrihet och stimulera personliga initiativ på traditionellt offentliga områden. En ökad konkurrens och valfrihet minskar samhällets kostnader för den offentliga servicen samtidigt som mångfalden ökar. Då har det hänt lite här. Det har ju gått 15 år ungefär. Och nu ska tydligen verksamheten omprövas här. Man kan ju säga att här finns det ju en vilja att låta, vart har vi det? Just det. Man vill ta tillvara den mängd av ideella och frivilliga insatser som görs inom folkrörelser, trosamfund och föreningar av olika slag. Många fall är alternativa driftsformer med andra huvudmän, till exempel privat eller kooperativ, en lämplig väg för att skapa ökad valfrihet och stimulera personliga initiativ på traditionellt offentliga områden. Det där är ju intressant. För på ett sätt så säger man ju så att man säger av sig några uppgifter, att det här kanske de här organisationerna gör bättre än oss. Samtidigt är det ju så att vi har ju fortfarande kommit överens om att vi är en sån pass välfärdsstat att det här ska så att säga betalas med via skattesedeln. Vilket gör att man öppnar egentligen bara för ännu mer medverkan när man lämnar ut de klassiska välfärdsområdena också på det civila samhället. Så visserligen någon slags rörelse här, men egentligen inte en särskilt stor rörelse på skalan mellan korporatism och pluralism. Det är ju fortfarande medverkan ganska mycket. Bara det att man förändrar formerna för det lite. Och att man på klassiska offentliga områden låter fler aktörer komma in. Men om man kollar på motiveringarna då. Så var det mest intressanta, för den vi hade innan där, ursäkta, gav ju även en liten intressant motivering längst ner där. En ökad konkurrens och valfrihet minskar samhällets kostnader för den offentliga servicen
samtidigt som mångfalden ökar. Där pratar man väldigt mycket om att vi ökar mångfalden genom att låta fler aktörer ta del. Men när man gick in på de olika då politikområdena som folkbildningspolitiken, idrottspolitiken, kulturpolitiken, alla politikområden hade tydligt motiveringar som var klart som jag tolkade klart som jämlikhet. Som den här till exempel, det bakomliggande motiven för statens bidragsgivning är främst fördelningspolitiska, nämligen att ge mest åt de som har störst behov. Ganska tydlig den utjämningsmekanismen i en sån motivering. Till skillnad då från den övergripande, där man egentligen inte sa det någonting om den utjämnande viljan. Så att slutsatsen från den här perioden, återigen, så är det ju, nu har jag ju några citat som jag får, som på något sätt får belysa ett slutsatserna som är byggda på betydligt fler citat som man kan läsa i uppsatsen såklart. Här fick man dela det för den här perioden. Den sektorsavgränsade politiken hamnade där uppe. När man gick ner på politikområdena så var det ganska tydligt att man ville ha korporatism för jämlikhet. Men på den sektorsövergripande nivån så var det ju tydligt att man ville fortfarande ha medverkan, och nu även på flera och större klassiska offentliga områden. Men där pratade de mycket om att det var för mångfaldens skull. Det var viktigt för att man skulle öka valfrihet och mångfald. Så det är lite tudelat där. Och den här perioden kan man säga överlag, den var ganska rörig idépolitiskt i propositionerna. Det var svårt att följa några centrala resonemang som var återkommande. Om man jämför med 75-90-talet där så var det ganska tydligt och inte särskilt rörigt år från år. Här kan man hitta propositioner som ena året sticker åt det ena hållet och det nästa år åt det andra. Men sen kommer ett millenniumskifte och 2001-02-80 då, i den propositionen. Det här är ju väldigt lång. Men det här är min favoritcitat i uppsatsen. Jag tycker att den här är helt briljant. Regeringen vill att varje medborgare på olika samhällsnivåer har möjlighet att medverka när de gemensamma samhälleliga angelägenheterna ska lösas. Det måste finnas en möjlighet att delta i och påverka allt från initiering av frågor, beredning, genomförande av politiska beslut, utvärdering av den förda politiken och i vissa fall också själva beslutsfattandet. Wow, tänker man. Regeringen är medveten om att det inte är okomplicerat att förespråka ett stort direkt deltagande i den politiska processen. Nej. Medborgare som har direkta kanaler för inflytande, exempelvis som brukare eller föreningsaktiv, har större möjlighet att påverka än andra medborgare. Mm. Om det som deltar är representativa eller inte är också ett dilemma. Det finns en risk att redan resursstarka medborgargrupper genom direkta inflytande kanaler ges ytterligare möjlighet att utöva inflytande, kanske på bekostnad av andras inflytande. Nya kanaler för inflytande i individuell eller organisationsform kan också medföra oklarheter om vilka befogenheter och ansvar som de förtroendevalda har. Om medborgarna deltar direkt i den politiska processen kan särintressena komma att få överhand över allmänintresset. Ja, okej, då tänker man att då blir det inte så då. Enligt regeringens syn är det avgörande att bredare deltagande i den politiska processen är meningsfullt och innebär en rejäl möjlighet att påverka. Samtidigt är det viktigt att undersöka att deltagande inte är liktydligt med att alltid få sin vilja igenom. Det är svårt att läsa något som är mer äta kaka och ha den kvar på något sätt. När jag satt där, det här är ju ganska sent så, som sagt, i processen, när jag satt där och nu ska vi se, jag tror att den där, ja precis, de där tidsmarkeringarna där uppe, det här är mellan 2000 och 2010. När jag satt där på bibblan och skulle liksom på något sätt analysera in det här i mitt analysschema, då var det ganska svårt kan jag säga. Det är svårt att se vad man överhuvudtaget vill här. Det är viktigt å ena sidan med att man får vara med och påverka, och å andra sidan är det svårt för att det är oklart vilka befogenheter som finns och om resursstarka medborgargrupper genom direkta inflytande kanaler ges ytterligare möjligheter, kanske på bekostnad av andras. Så den här är ju otroligt svår
och veta vart den tar vägen. Så att jag, egentligen kan man säga att jag släppte den. Men jag ska komma tillbaka till det. För det är en intressant grej som ni är väldigt involverade i på ett sätt. Men vi går på motiveringarna då istället. Och då är det här alltså för 2010 till... eller från 2001 till 2010. Det här tycker jag var jätteintressant. Från den här tiden kan man säga att det finns två riktigt stora propositioner som på något sätt är de mest som påverkar politiken mest. Dels då den här 2009-1055, det är ju den en politik för det civila samhället som jag misstänker att ni har läst. Och föregången till den är ju som är 2001-0280, jag tror att den hette en politik för folkrörelserna. Någon kanske vet bättre. Något liknande i alla fall. Och båda de är så kallat sektorsövergripande. De tog ett liksom det totala greppet om regeringens politik för det civila samhället, eller folkrörelsepolitiken som den kallades då. Alltså de är ju vägledande sen för alla olika politikområdens olika, hur den politiken processar så att säga. Och i den som kom då vi från 2001-0280 där formuleras fyra mål. Och det är liksom de övergripande centrala målen som ska påverka all politik. Och ett av de målen var att medborgarnas möjligheter att påverka den politiska processen ska bli mer jämlika än det är idag. Andelen ungdomar, arbetslösa och personer med utländsk bakgrund som deltar i den politiska processen ska öka. Sen går det då ner till 2010-55 när den här propositionen kommer. Då har de där fyra målen blivit tre, varav två, ett handlar om att höja det politiska deltagandet överlag och ett annat handlar om, nu är det nästan som den här amerikanska presidentkandidaten som inte kommer ihåg det tredje, såg ni det? Nej. Skitsamma. Det finns ett mål till i alla fall. Men det viktigaste är att det här målet som på något sätt är det som ska vara jämförbart med det från den tidigare som ersätter. Där står det utveckla det civila samhällets möjlighet att göra människor delaktiga utifrån engagemanget och viljan att påverka den egna livssituationen eller samhället stort. Ni kanske tycker in och Peter i PTTS sådär, men någonting har ju förändrats här. Det är uppenbarligen inte så att det är jämlikheten som är det centrala här. På den övre är det ju högst explicit uttalat att det handlar om att vi måste fördela och hjälpa de som har mindre resurser. Vi måste alltså skapa en politik som underlättar för dem med mindre resurser att delta. Medan i den andra så är det mer generellt överlag. Det finns ingen riktade resurser i det målet. Vilket gjorde att vi kommer tillbaka hit. Och jag kanske glömde säga det i början där när jag visade att den finns en pil också. Det såg ju ni säkert. Det kan man säga att det var ju för att jag gjorde hela studien med en hypotes. Att desto mer pluralism, desto mer mångfald. Att det finns en korrelation mellan dem. Och det kan man säga att det beroende på hur man tolkar det här, inte bara det, men i synnerhet det nyckfulla citatet där, det är i alla fall en illustrativ part av det, så kan man ju fundera på om den här pilen, hypotesen, slog in under den här perioden, alltså mellan 2000-2010. Centralt för hela den här perioden, när det gäller institutionella arrangemanget, korporatism och pluralism, det är ju ordet som kanske har sagts mest här på scenen idag. Dialog. Det är det som återkommande i alla propositioner är regeringens sätt att arbeta med det civila samhället. Dialog ska det vara. Det är också ett ganska svårt ord att på något sätt få in i den här analysfiguren. Menar man att man vill ha medverkan när man säger dialog? Och att man ska få vara med i de politiska besluten. Allt från initiering till att de tas. Och kanske till och med som utövare. Eller menar man vi tar in vad ni hör eller vad ni säger. Men sen så får ni sköta er på er kant och vi sköter er på vår kant.
mycket svårt tycker jag. Och den här analysen, det här är ju min analys av hela det här materialet som ni bara fått ett axplock från nu. Men om man liksom kommer ihåg vad man hade här tidigare. Det var ganska explicit och tydligt att man vill ha samrådsorgan, man vill ha en medverkan som verkligen inte går att liksom, att det är väldigt tydligt i de texterna att vi vill att ni är med. Så är det en riktning i alla fall när man börjar prata om dialog, tycker jag. Jag vet inte. Jag tycker att det är helt öppen för tolkning. Och vad som framförallt är, det är ju att jag hade inte riktigt verktygen i min studie att se vad till exempel överenskommelsen leder till. Jag gjorde en idéanalys av propositioner. Om dialog innebär medverkan, det är ju upp till överenskommelsens att se egentligen. Det är ni som vet. Det är ni som på något sätt. Och jag vet att det gör studier på hur det egentligen funkar. Och, det här, och samtidigt är det, har det gått väldigt kort tid på något sätt. Det kanske är bäst att göra en sån studie om 10 år och se vad egentligen ordet dialog innebär. Innebär det korporatism eller innebär det en resa mot pluralism? Innebär det vi vill ha medverkan eller innebär det vi vill höra er men vi vill sköta oss? Vi önskar inte den sortens medverkan som är institutionaliserad. Det är en bra fråga. Och det är ju överenskommelsens... jag vet inte, jag har inte läst mig in på de studierna som har gjorts här, men jag tror att det där är jätteintressant att se, för jag tror att det är en väldigt formativ period just nu med vart det är på väg. Och sen får man ju fråga, jag tycker högst personligen så tycker jag att det är viktigt att man är klar och tydlig när man skriver sina propositioner. Och som jag sa, jag tyckte mycket av den här texterna är svåranalyserade och man vill ha lite av båda sakerna. Och då är frågan om man tar det civila samhället på allvar. Om man ger tydliga och klara besked för vart man är på väg och vart man vill. Och för att återknyta lite till det som kallas intensitetsproblemet, så är ju risken att om man inte tar civila samhällsaktörer på allvar, så riskerar man kanske att mycket engagemang som kunde ha kanaliserats fredligt istället blir upproriskt och riskerar att försämra de goda relationerna i samhället. Man får jättegärna läsa min uppsats. Det är svårt att gå igenom 69 propositioner på 45 minuter. Så jag plockade ju de här citaten för att på något sätt de var illustrativa i min värld för de tidsperioderna jag hade delat upp. Men man får jättegärna mejla mig om man vill läsa det och en djupare analys av det. Eller ringa också om det är så. För det är man kan säga att det beror på lite vem man frågar, kan man säga. Men när jag var i Göteborg här, de är ju väldigt mycket för kvantitativ forskning. Och de är ju väldigt mycket för att som jag fick höra när jag la fram min uppsats, att du offrar den här har alldeles för låg generaliseringsnivå. Du offrar generaliseringen för detaljerna, så att säga. Ja, det höll jag väl inte riktigt med om, kan jag säga. Så var jag på Ersta Sköndal för en vecka sedan på forskningsseminarium, och då sa de precis tvärtom. Alltså den här är sån statsvetarstudie, alltså den är så långt upp, sånt örnperspektiv. Det är detaljerna vi vill åt. Så det är inte lätt, alltså. Kom ihåg min professor, han sa det så fint till honom. Han sa att du offrar generaliseringen på detaljernas altare. Okej, okay, tack. Det var kul. Men om man vill läsa, så tror jag att faktiskt, ifall det här var rörigt och för kort och svårt att kunna liksom, på något sätt få ett perspektiv på det, så i studien så är det en ganska bra genomblock om vad som har hänt med den här politiken som ändå påverkar civila samhället väldigt mycket på de senaste 35 åren. Så vill ni läsa, så får ni jättegärna mejla, så ska jag skicka er text. Tack så jättemycket. Tackar. Ja, jag ska börja med att säga först, den här uppsatsen är ju ett väldigt bra exempel på den typen av uppsatser som vi gärna vill få in till vårt stipendium. Och det är Sektor 3, Forum och Famna som har det här stipendiet. Så att i era organisationer och studenter som ni stöter på, så får ni gärna tipsa dem om att skriva om civilsamhällets frågor, civilsamhället och välfärden i någon
bred bemärkelse, så lyser vi ut det här varje år. Jag tänkte att jag skulle öppna upp för frågor till publiken, om det finns något som är oklart ännu. Ja, hör ni? Ingela Andersson från Socialresursförvaltning här i Göteborg. Jag vet att det här inte är inom ramen för din uppsats, men du kanske vet ändå. Men det här är ju vad som regeringen har sagt i sina propositioner, som du har analyserat på ett jätteintressant sätt. Är det någon som har tittat på om det faktiskt blev så som de sa? Om man tittar på hur det var i praktiken från 75 till nu, har det blivit mer medverkan eller mindre? Och har det blivit så som regeringen liksom egentligen har velat, eller har det inte så stor betydelse som det skulle kunna vara också? Jättebra fråga. Det är ju bra att klarlägga det. Att jag menar, politiken är det ju inte bara propositionerna som styr över, utan det ska ju såklart också sjösättas, och där är det väl ganska mycket, skulle man ju kunna kolla på regleringsbrev till myndigheter etc. för att se vad som egentligen kommer ut från politiken sen. Men jag vet faktiskt inte om någon har kollat på just den kopplingen. Alltså i så fall skulle man nästan behöva utgå från min uppsats för att kolla hur det, och det tror jag inte. Det hade ju varit jättekul om någon hade gjort det, men jag har svårt att tänka på det. Men det finns ju andra studier som kanske inte just utifrån min begreppsapparat hävdar att liksom avkorporativisering har skett i Sverige. Det kan man ju läsa i maktutredningen till exempel, och i många andra SOU:er. Det är å ena sidan omdebatterat, men det finns ju en sån debatt och en sån, det finns mycket forskning kring det. Vad man gör då är att man går ju ganska mycket på remissförfarande etc. och ser hur det har förändrats. Man går på samrådsorgan etc. för att se om det har minskat eller ökat, för att se om medverkan eller den institutionaliserade medverkan har minskat eller ökat. Men man får ju ytterst sällan reda på motiveringarna där bakom, utan det är ju mer en kartläggning i så fall, om medverkan har ökat eller inte. Så skulle kolla maktutredningen eller den här SOU:n från IF, det är den är bra. Jag vill bara säga att det här är en av de studier som jag tycker bidrar på det mest oerhört konstruktivt sätt till, för min del i alla fall, en av de viktigaste diskussionerna kring hur vi umgås med varandra, staten, kommunerna och organisationerna. För det här problemet som du beskriver och som du då återkommer i propositionerna uppfattar jag i alla fall som definitivt reellt. Och att man, när man bestämmer sig för samverkan och ibland partnerskap, säger ja, vi ser problemen, men vi gör det ändå för värdena som vi uppfattar är tillräckliga för att vi ska ta problemen ungefär, va? Men jag uppfattar inte alltid att man är klar över det, och jag tycker att det du gör bidrar till en sån diskussion, så jag hoppas många läser den. Jag vill bara säga det. Tack. Tack. Då så, tack. Då ska du få en liten present och en applåd till, tycker jag. Oj. Faktiskt. Jo, vi har varit inne på en väldigt massa olika saker idag, från som konkreta processer, hur det har gått till lokalt det här i Göteborg och på andra ställen. Vi har pratat om vilka visioner, varför man egentligen gör det här. Vi har pratat om analys av konkreta texter och av en väldigt specifik aktör som kyrkan i välfärden. Men på ett lite mer övergripande plan så är det här är ju en del av en större samhällsutveckling. Vi står inför en hel del utmaningar i samhället, som att fler faller utanför, att ensamhet ökar till exempel, att vi har arbetslöshet, utslagning, och på flera sätt så finns det faror för ett ökat tryck på välfärden på olika sätt. Kanske man har olika bilder av varför, om det är högre krav eller om det är andra orsaker, men att det kommer vara ett högre tryck, att det kommer bli fler äldre, så finns en ganska stor enighet om. Inte minst från Sveriges kommuner och landsting har man varnat för att man kan behöva höja skatten ganska rejält om man inte ska sänka kvalitet i välfärden. Så. Men vi vill åtminstone inte vi vill inte minska tillgången på välfärd, och vi vill helst undvika att höja skatter eller hellre sänka än höja.
Och vad ska man göra då? Då finns det, liksom, finns det några ytterligare lösningar. Och det här, i den diskussionen kommer det upp som ett förslag att frigöra humankapital, att vi ska organisera oss på ett annat sätt. Vi ska utnyttja de här underutnyttjade potentialen som jag ändå uppfattat att flera idag har varit inne på. Att det finns någonting här som man kan använda sig av. Och det som jag tänker att jag tar med mig lite är inte minst från Göteborgs överenskommelseprocess som vi hörde i morse eller i förmiddags, är att den här typen av arbete som sker inom överenskommelsen kan göra väldigt stora saker för attityden gentemot varandra och hur man litar på att man på något vis är på väg mot samma mål eller liknande mål, att man inte står så långt ifrån varandra som man kan tro när man inte pratar med varandra. Och att att öka tilliten mellan de olika sektorerna, så påbörja ett fördjupat arbete och göra det bästa av de respektive roller som finns och i förhållande till varandra.